Hallå allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny Sky Element video här! Jag läste kommentarer på förra Sky Element, episod 10 då och nu är det episod 11. Och det jag läste då, det var att många av er ville att jag skulle slå ihop mina svärd här. Den här och den här antar jag, de här två. Om det nu går så att de blir ännu bättre tillsammans, så kolla lite på det och sen så kanske vi kan bege oss bort ditåt, där någonstans. Och titta lite på den här draken och de andra grejerna. Sen, det där ser väldigt häftigt ut också, eller hur? Men, men det kommer vi också kolla på sen. Men vi, vi, vi ska fortsätta på det hållet som vi har sagt. Jag vill först bara se om jag har lite iron här. För det behöver vi till um, en envil. Om jag nu kommer ihåg hur man craftar en sån. Vi behöver typ tre block tror jag. Uh, då ska vi se, hur jag gör man block nu? Är det bara att man fyller ut alla dem. Då är det väldigt dyrt faktiskt. Ja, en, två, tre. Sådär. Det här kommer nog att räcka. Uh, då ska vi se, då formar vi en sån här. Uh, vart hade vi dem? Där hade vi dem. De ser ut som wool. Frågan är vad jag ska ha den. Jag vill inte ha den i källsrummet tror jag. Får vi plats med den här inne? Kanske? Ja, ah, där är sängen också. Uh, vi sätter den där. Så. Och då gör man då att man sätter den där och man sätter... Kärger... Kan jag inte Igen. Och just det, den här kroken vi fick. Det där sharpness VI betyder 6. Alltså det är efter 5. När den är en etta där. Eller ett streck eller I eller vad det nu är för någonting. Så det, det, det är 6. Så den är inte mycket bättre då. På sharpness. Så var det någon som kommenterar? jag minns inte. Men den var i alla fall inte bättre än mina svärd. Så den är ingenting att använda. Om inte om allting annat går sönder. Jag bara har den kvar. Då är väl den någonting att ha. Men i nuläget så är den inte bra helt enkelt. Okej. Okay. Det kostar 22. Sharpness V. Det blir alltså inte bättre på Sharpness. Unbreaking 3. Det har de redan. Firespect 3, Looting 2. Uh, jag vet inte, det blev typ inte bättre eller? Jag får se. Om man gör så här. Sharpness V, Smite 3. Här fick vi mer grejer. Fick vi inte det? Alltså jag vet inte, jag upplever inte detta som värt. Eftersom att Sharpness blir detsamma. Uh, uh, unbreaking också. Visst, allting läggs på ett svärd. Uh, det är ett diamantsvärd och den har unbreaking 3. Så alltså, den får ju mer grejer på sig. Bara det att jag förlorar Sharpness V och unbreaking 3. Det är bara de två jag förlorar. Så den, den lägger över knockbacken, fire aspecten, uh, och lootingen och smite. är smite är där, fire aspect, knockback, Looting, Ja, den blir ju bättre. Ska vi göra, ja, ja, ja. Sen kan vi lägga på andra grejer kanske. Ja i alla fall, vi, vi gör det. Nu, nu har vi massa grejer. Fire aspect 2, Knockback 2, Looting 2, Unbreaking 3, Smite 3, Sharpness V. Sen har vi ett brutalt svärd här. Uh, visst vi förlorar några där men alltså vi kommer få mer vapen tror mig. Vi kommer få mycket mer grejer hela tiden. Och det är ett diamant med Unbreaking 3. Så den kommer att hålla sjukt länge. Vi ska lägga oss av lite skräp här. Hade jag någon arm och jag behövde crafta nytt? Nej, jag har full diap allting. Allting har massa protection på sig. Fast skorna kan vi nog förbättra. Så att vi har kvar böckerna och så det, det där är bygg... Okej, okay, det är bara tre. Skit i dem. Vi lägger in allt här nästan. Ska vi se. Byggmaterial behöver vi. De behöver vi inte. Den här pilbågen ska vi ha där nere på Gitch vi har ju. Okej, okay, en... Uh, Ja, de här ju inte bättre, attack Vi tar av dem. Vi kanske behöver hugga träd. Vilken är bäst för det? Snabbhet 3. Snabbhet IV. Vi tar den till det. Vi tar bort den maten. Den är inte bra, den är inte bra. Sådär. Nu ska vi se lite vad vi kan göra med skorna för att de hade inte federaling tror jag. Men det kan vi nog lägga på vet ni. Nu har jag inte mycket levla kvar men vi hoppas att det kommer lite fighting. De är nästan hela. Fire protection IV och unbreaking 3. den där som finns. Kan vi lägga på lite det ska vi se. Protection IV, vad hade de, de hade inte Protection IV. Protection IV byts. Vänta lite. Protection IV. Fire protection. Fire protection. Det gick inte. Då måste man byta plats då. Men kan man ta bort? Nej det gick en okay, då det inte. Okej det går inte det för där är det redan Fire Protection. Skitsamma. Fire Protection är bra. Vi kan hamna i lava, eld och grejer. Men jag tänkte mer på. Hade vi inte en... Hade ju inte en... Fedderfaling-bok. Inte på mig i alla fall. Jag för mig jag hade en Federfarlingbok. Jag får se här. Federfarling. IV. Federfarling 3. Det Den tyckte vi. Okej, vi hade ju alla såna. Det där ju. Vi testar nu. Federfarling är skitviktigt. Det är jättebra att ha det om vi skulle landa. Det funkar. Det kostar bara fyra. Då får vi de tidigare och Federfarling. Bra. Kan vi lägga på det här def också den här så att vi simmar snabbt? Fire protection 2, unbreaking 3. Det får och def -strider. Bra. Nu har vi sjukt bra skor här. Sätter på oss men de är nästan hela. Det är, de har skadat lite grann men de håller länge. de här... Smite behöver vi inte. Okej, okay, där är en hel del. Okej, okay, skitsamma. Vi, vi, nu har vi bättre skor också. Nu känns det som att vi är väldigt starka. Uh... Okej, nu lägger vi in alla böcker. Nu tänker jag att vi ska bege oss lite. Vi kommer att behöva lite byggmaterial. Det har vi en hel del ser jag. Har vi ännu mer enkel byggmaterial här? Nej, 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 de här kan vi tuta ut. Uh, sen är det en massa monument items, alla de här och de behöver vi till quest senare. Och lapis slänger vi in där. Mat behöver vi såklart. Vi kommer nog springa förbi det här matstället också. Uh, ska vi se. Alltså nu tänker jag på Village, för, det är det, för nu, nu är vi klara om vi tittar ditåt. Så vi är klara med allting där borta. Ditåt. Där har vi grejer, men åt det hållet är vi helt klara. Så där behöver vi egentligen inte vara mer om vi inte vill titta på någonting eller om vi har missat någonting. Uh, vi har säkert, vi, klart vi har missat, vi, vi har hoppat över den isgren där och lite sådana små grejer. Men, men uh, det finns tid över till det också. Nu kommer jag ihåg att nu gör jag fel. Vi ska inte åka ner. Jag tänkte att vi alltid gjort det innan. Men för att komma till villagen på bästa sätt så ska vi springa rakt fram här, Kommer jag på. Här ska vi springa. Det är det bästa. Jag har inte fixat så bra vägar men, men det gör ingenting. Det är något träd här vi ska kunna klättra ner i tror jag. Kan det vara det här trädet kanske? Jajamän. här har vi en spiral här. Åh oh, nej, okej. Okay. Sen ska vi Hoppar här och nu kommer vi hit. Uh, det är ju på detta hållet det varit tidigare. Vi har ju borgen där. Jag har ju varit på alla grejer här. Det är kanske inte ni har sett. Jag kommer ju inte spoila någonting men... Uh, vi ska se. Det blev spännande ändå. Det var länge sedan jag var här. Uh, här borta har vi varit. Där finns också en liten mat. Där är ju en här och dödar vi dem med Fire Aspect. Jag vill säga nu är detta trädsvärdet jättedåligt. Jag tror jag sparade för att den hade Fire Aspect. Träsvärde är ju skitdåligt. Men, men den hade väl lite bra grejer, hade den inte det? är oh, herregud med grejer den hade. Den hade ingen fire aspect. Den här har fire aspect. Det är bra. Vi behöver använda fire aspect på uh, djur så får vi grillad mat direkt. Så behöver vi inte göra det i en ugn eller någonting sånt. Här typ. Jag tänkte att de här skulle... Spana gör de inte ju. Ja ah, nu, nu. Vi har mat men jag tänkte här går det snabbt att få massor. Titta, fick vi fyra sådana direkt. För det här är ju inte mycket mat, så tänkte jag bara att vi har vägarna förbi här och, och... Kolla till det, var det någon på... Oj, nu hade vi den öppen. Vi ska se. Här, har det växt ut någonting på denna farmen? Nej, för jag har inte varit här. Så att det har inte kunnat. De här har jag inte rört. Var det någonting som gick här inne? En creeper. Tyckte jag såg någonting. <laughs> Okej, okay, den var tom. Har det kommit någon mer gris? Gud vad segs... Är det bara för det är gräs här eller varför är den så himla seg? Eller jag sega så mycket här. Nej, den... den nu. Okej, okay, nu kommer lite mer mat. Annars ska vi bara gå tillbaks hit. För vi kommer ändå vara här kring. Så, nu har vi massa mat. Det vi ska göra nu, det vi ska bygga oss ut dit. Och då kan vi försöka få med så mycket som möjligt på vägen. Ormen har vi ditåt. Så då gör vi helt enkelt en väg till den. Och sen rakt fram så kan vi ha en väg som snedar in dit och en väg som dit. Så då kanske vi tar den här först. Eller ja, vi får se lite hur mycket byggmaterial och det räcker till och så vidare. Vi har lite byggmaterial här så det ska nog funka. Ett litet tag. Eh, vi vill komma till typ den i den. Den är ihålig. Alla sådana är ihåliga tror jag. Så att eh, den är ju inte en stenklump. Det där är någonting i den. Jag vet inte vad som är i den. Det kan vara en och Jag minns inte riktigt. Men någonting är det i alla fall. Ska vi se. det går rätt så snabbt sånt här. Man, man tycker att det ser långt, det ser ut som att det är långt borta. Men det går riktigt snabbt att bygga så här. Kolla! Nu är vi redan vid den, är helt sjukt. Okej, okay, nu ska vi se. Det låter som att det är Måns Nu får vi egentligen fightas lite och få upp levlarna. Ska vi se. Oj, där ja. Uh, pilbågen, hur stark var den? Den hade power 3 och infinity av grejer. Hade du inte ens en pil tog jag med alla pilarna. Okej, okay, det var dumt. Då får jag använda svärdet. Kanske jag kommer åt en pil sen eller någonting Ja, sådär. Kikar så levlar vi får här. Gud vad starkt svärd. Herregud. Är det bara för the Sharpness och Smite Ja. Ehm... Um, I'm breaking V. Den håller länge men den är ju inte bra. Så den behöver vi faktiskt inte. Hade jag fortune på den? Snabbhet IV bara. Den här hade vi kunnat levla upp lite ju men... Ja, tänkte mer för diamanterna som var här. Ja, skitsamma, det är inte viktigt. Vi har massor av diamanter i huset. Vi gör det enkelt för som man bara kan springa rätt över så här. Det blir skitsnyggt. Så, ja. <går> Nej, men det, det får dyga. alltså. Så. Vi belyser här så nu inte spanar monster. Det kan ju vara detta som skräpkäst varje gång vi springer förbi här. Bara ah, okej, okay, ja, vi har lite skräp här. Vi slänger in dem. Så. Bra. Kan man bara fortsätta rakt fram. Oh, nu ska vi inte dö. För det jag tänker... jag. Nu kommer vi mitt emellan och då kan man bara välja vilket håll man vill. Och där borta var det en stor ö. Det visste jag inte om. Det har jag aldrig någonsin varit. Häftigt. Uh, Okej. Okay. Vi får se lite här nu. Uh, vart vi väljer att gå. Vi tar nog den här um, ormen här faktiskt. Den har varit mest hypad. Vi ska bara in lite till här. En liten bit till börjar. Uh, typ. Nu då? Nu är det perfekt. Nej, inte för den. Tusan. Kan vi ta oss en liten, liten bit till? Eller det är dumt för nu kommer vi närmare den kanten. Då får vi göra en, en sån här och sen får ni gå in dit. Men nu tar vi den här. Det är inte säkert att det räcker med byggmaterial men man kan ju alltid hoppas. Vi börjar bygga uppåt nu. Ska vi se här eh, Annars ska vi krafta slabs eller går det ens? Nej, då kan vi inte göra såna här eh, jag gör nu. Det är det som är nackdelen med slabs. Uh, såna trappor upp såhär. Ja. Okej. Okay. Ja, det, det, det ser ut som att det kommer lugnt att räcka. Vi får se. Det känns som det i alla fall. Vi är riktigt nära nu faktiskt. Oj, nu wastear jag en. Ja, det är inte hela världen. Sånt som händer. Man kan ju också tugga Dirt här om vi behöver mer byggmaterial. Men ja, man känner ännu mer på att tycka ved. Eftersom att jag har snabbhet byxa, Och så får man fyrdubblat av planks. Så det är någonting. Nu är vi på banan. Nu ska vi bestiga hela den här um, Ormen. Nu, nu, okej okay, det är ingen drake. Det är en orm, det ser man här. Eller? Eller vad är det här? Jag tror det är en orm. Det ser ut som på tungan där. Det är en.. Sån här.. Um, dirt orm. Får jag hans mat nu om jag står rätt? Åh oh, nej, vad du står på kanten. Gud vad jobbigt liv du har haft. Nej! Ja, jag fick dem. Nice. Ännu mer mat. Nu hör vi med maten där. Vi tar slut på de fyra för de har vi inte lika så stäk av. Okej. Okay. Nu ska vi se. Åh, oh, här har vi en bättre vy eller bättre syn här på eh, borgen jag har snackat om hur många gånger som helst. Eh, jag har ju varit i den innan för länge, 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 länge sen. För typ, vet vad det är, typ två månader sen nu eller någonting. Eh, innan hela Let's play och några veckor innan det. Då var jag där inne. Det, det, det är bara brutalt mycket monster. Så är det ju bra grejer att Lota såklart. Eller i mitten är det det. I mitten ska det vara en skjutbar grej. Jag vill inte säga vad det är för någonting men... Det är värt att gå dit. Det kan vi göra efter vi tagit allt här. Kan vi säkert ta det här på vägen så. Sen där verkar också vara någonting så att... Vi ska självklart jobba lite mer här för det här ser väldigt intressant ut med hus och borg och öar och sånt. Men nu ska vi gå på ormen här. Hej ormen, nu måste du ha någonting på dig att låta som vi vill ha. Um vi bestiger den helt enkelt. Jag vet inte om det finns någonting i den. Jag tror inte det. Det ser inte ut som det för den är väldigt sådär halvbucklig inåt på jättemånga ställen så att. Tror inte det. Där verkar vara lite djur som har hittat supit De måste ha spanat här uppe eller? Eller hur har de tagit supit? De tror de har spanat eller någonting, jag vet Okej, nu börjar vi närma oss här. Har vi en gris till vi kan få lite mat utav? Kanske? Jadå. Expert Wastar vi, skitsamma. Okej, vart har vi huvudet här? Här ser vi då ögonen på den. Ja, ah, döda den. Nej. <laughs> Okej. Okay. Elden måste tvättas bort, och annars kan vi inte gå på den. Om vi nu ska gå ut här, det vet jag inte. Har jag gjort rätt nu? Ja, men titta, en large chest. Och just det, på tal om large så var jag till att jag missade en sån här på båten där borta. Jag såg faktiskt inte den, men... Finns det säkert tid över till den vid något annat tillfälle. Okej. Okay. Här har vi en grej som har Sharpness V, Smite V. Det var intressant att den hade Smite V. Okej, okay. och sen har den Fire Aspect X. Är det, om ni, nu, jag, jag vet inte sånt här, men om ni, det är jättesnällt om ni kollar upp om den här är bättre än mitt vapen. Uh, mitt vapen har ju 13,25 och den har Sharpness V, Smite 3. Alltså den enda, den har, den har bättre i sådana fall. Det är ju att den har den här bane-grejen mot spindlar, men ja. Det är bara mot spindlar tror jag och sen har den Fire Aspect X och sen har den två levlar bättre på smite. Sen annars är den bara ett, en, ett, ett objekt. Det här är ju ett svärd så jag tror nästan att mitt svärd är starkare faktiskt. Men jag vet inte, men jag kommer att använda svärdet i alla fall. Så får vi se om den är bättre. Den verkar inte gå sönder heller. Alltså den här grejen. Tungan, den heter det. Så den här tungan går ju inte sönder. Uh, heller, så det, det är ju ett bra objekt att använda. Om det här svärdet skulle gå sönder till exempel. Okej, okay. nu har vi bestigit ormen. Kul. Det var det den hade att erbjuda. <laughs> det var tungan vi skulle gå till. Nu går vi tillbaks till den där väderkvarnen. Där kanske är någonting kul i den. Jag är lite kul med sådana här väderkvarnar för att de. Eh... Jag menar jag har inte byggt så många såna i Minecraft. Det känns som en grej man borde bygga för skojs skull liksom. För de är ändå ganska häftiga. Uh, ja. Kan vi se, nu kanske vi ser lite mer vad det är för någonting. För det är en väldigt mycket stengunder och lava. Alltså det måste vara någonting i den där. Sen där sticker ut någonting. Jag har aldrig varit här. När jag spelade innan, Så tog jag den här vägen omen och sen så tog jag den där. Så jag har inte varit på någonting här borta här. Där, så att, ja. Vi ser att det är någonting där, något häftigt. Men, det kommer vi till känna någon gång. Det kan vi inte göra nu Så det är spännande. Undan, vi har byggmaterial till väderkvarnen. Vi får se. Uh, för det är inte så långt faktiskt. Och vi har mer än de här 13 planksen, det vet jag. Vi ser hur långt vi kommer. Förhoppningsvis en beach uh, med de här. Och så där. Nu är vi väldigt nära. Väldigt, väldigt nära. Kan vi ta lite mer? Vi hade de fem. Och vi har de här fem. Okej, okay, det var inte så mycket mer. Aj då. Vi får se hur långt vi kommer då Kan det här räcka snälla? Jag, jag kan inte ens göra ett ironblock om mitt iron så att... Åh, oh, jag kan hoppa över dit. Vad bra, vad bra, vad bra, vad bra. Sen kan jag göra enkelt så här. Vi utforskar denna så kan jag bara hoppa ner här och dö. Så kommer jag till jungeln där borta där mitt hus är. Så kan jag bara hugga ner ett trä träd eller två. Uh, så har jag byggmaterial så jag klar med väldigt länge. Åh <laughs> oh, nej, spaners! Dö! Bort! Fick jag pil nu förresten? För det hade varit nice. Massa XP fick jag. Fick jag någon pil? Snälla säg det. Ja, en pil! Vi fick en pil! Exakt vad vi behöver till min infinity här med power 3 och grejer. Oh shit, jag kollade aldrig upp. Så var det fullt med spanas. Det är spindelspanas där uppe också. Okej, okay, massa diamanter. Det behöver vi till croft arm och annat i framtiden. Tools också och sånt. Okej, okay. den är väldigt hög. Alltså det kan vara så... Alltså om jag minns rätt så kan det vara någonting där uppe. Shit, vi måste upp och kolla. Så, så kan vi bara... heter det? Bygga oss neråt typ, så får vi grejer på vägen. Jag vet ju att jag tar sönder den men vi kommer inte ha så vi kommer inte se denna så mycket sen ändå så att, ja. Vi känner. Och det verkar vara det sista åt det här hållet. Det är där också och den där. Men de, de ser så roliga ut. Man ser att här är det bara ett träd med lite mineraler. En ö där med någonting och... Den här, jag vet inte. Men, men, men det, vi kommer att utforska dem också. Men vi kanske inte vill prioritera dem. Vi kanske tar dem sen. Vi får se. Nu ska vi pärja i alla fall. Får vi lite byggmaterial också. Det gör ingenting. Den blir ju lite tråkigare så här. Men det blir en, en trappa ner typ. Ja, kör Sådär. Upp. Om men tittade man var en så jag tänkte Jag ÅH oh, HERREGUD vad mycket grejer. Oh my god, jag, jag tänkte att det måste döljas någonting där uppe och så, så här mycket. Har vi en till Creeper? Men den har Protection 1 också. Eller det kanske de andra hade också, jag vet inte. Massa Iron och sånt här, det är väl alltid kul. Picken behöver vi inte ta plats, De stackar inte. Jag antar att det är Power 2 och unbreaking 1. Nej, den är skitdålig. Vi kan byta ut dem Så. Min extra båge. Monument det är quest, Bra. Det var grymt. Det var riktigt coolt. Bra gjort av mig där, Att jag tänkte på att bygga mig upp hit alltså. Jaha. Glowstone tror jag inte vi har så mycket. Kan vi ta all glowstone här? Häftigt med glowstone. Det finns säkert quest till det. Tror jag födde farling. Jag glömde att jag hade fött Så det kan ju falla hur mycket man vill liksom. Nej jag tänkte det, det kan vara så att man behöver glowstone. Jag vet inte om det går att få tag på andra ställen. Det gör det säkert. Men nu var det lite glowstone här. Det var snabbt att få. Nu hade jag ingen fortune på det, men ja, skitsamma. Pang. samma. Pang. Avakult. Nu har vi utforskat hela denna. Det var ändå bra grejer för att vara en liten väderkvarn Så det var absolut värt det. Vi gör bara en sån här så att om vi vill springa hitåt åt det här hållet så. Är den klar här? Okej, okay, kan vi få någon bättre syn på någonting? Det är bara den där. Den har vi inte byggmaterial till. Episoden börjar gå sitt slut här, så jag kommer göra så här nu. Oh my god, Det där har jag missat helt. Oh shit. Jag, jag, har, jag kan säga så här att jag har grävt ner i den vid andra tillfällen, en liten bit. Men den där öppningen var bara för cool. Jag tänker så såhär att ni, ni får se det alltså. Också. Om det nu inte är så mycket grejer där nere, för jag tänker ändå hoppa ner och dö och då kan jag göra det därifrån. Så det kan vi bara göra en engångsväg dit och skulle det vara nåt häftigt får man väl bygga en bättre väg. Men vi måste ner dit nu för att det där var bara för häftigt. Det var bara för häftigt. Ner dit. Oh, oh my god, vad är det här? Secret ställe Vi går in. Creeper. Oh my god, jag har aldrig varit här. Gud vad man ser saker. Det är bra att titta mot öar från andra ställen. Åh, oh, här är det grejer. Tjena! Hej, hej! Hej då. Åh, oh, han har spana. Jag vann alla med detta svärdet, det ser svär. starkt. Power IV, punch from breaking. Den, den, den jag har nu, den har power 3, men sen har den infinity. Okej, okay, den är starkare, den är starkare, men den har inte infinity. Så jag har inte många pilar, så jag kan inte använda den nu ändå. Men det, det är ändå bra att ha fler bågar. Åh, oh, shit vad häftigt ställe! Död allt! Ah, jag är för open. Det ser som de dör här. De har inte en chans mot mig. De har inte en chans. Jag har för starkt armor och för starka vapen. Nu behöver jag äta ser jag. Jag har inte healats på tag. Men jag har ändå inte tappat mycket health, så det är nog. bra. Åh oh, vad häftigt. Åh. Oh. Oh, vad stort det var. Dö! Jag behöver äta Eller, jag Ender Pearls. Eller i säger sig, det finns ju en Endermanö. Uh. Finns. Uh, uh. Okej, okay, nu ska vi se. Oh shit! Alla, nej nej nej. Ja, skit på vann. Nu skriker Endemans. Skriker mycket. Okej, okay, det här verkar ju vara ett helt nytt kapitel vi har påbörjat här. Vi... Det här var ju helt galet. Alltså jag bjuder på detta. Ni får se det här alltså. Åh oh, nej! Ha! Ha! Oh, diamond block. Det är jättemycket värt. Jag vill ha det. Vi tar det. Det är blök. Man kunde gå åt andra hållet också ju. Ja. Men, men, men det... Nu, tog, nu valde vi det här hållet. Creepers tål mycket ser jag. Åh, oh, åh oh, hej hej, då. Ska bara belysa så att det inte spanar någonting konstigt. Ja, ah, hej, hej. Jag tror jag hittar Creepers. Åh, oh, här inne är det känns Här verkar det vara slutet på detta. Åh oh, gud vad mycket... Åh oh, herregud. Får vi mycket gunpowder kan man ju lugnt säga. Så. Åh oh, herregud. M med grejer det var här. Det är nog bra för jag ska ändå vidare till huset sen och då kan jag lägga av mig. Den var ännu starkare för den hade ju ännu bättre enchantment på sig. Den har VII. Oh my god, det måste jag kolla upp vad det betyder. Det kommer jag göra efteråt. Gud vad sjuka grejer jag får. Alltså det här är för stort. Det här slutar aldrig. Okej, okay, jag kommer göra klart det här rummet här. Det är så med ska-element att man, man gör upp en plan och så kommer andra saker i vägen. Det är typiskt detta. bara, okej. Okej, nu kommer vi göra så här Jag måste tillbaka ändå, för att vi kommer få mycket mer grejer här och jag måste lägga av med så mycket grejer jag har. Jag kommer att gå tillbaka, och lägga av med grejer. Jag kommer också att hugga ner träd. och cam. Så att jag har mer byggmaterial, så att vi kan fortsätta. Men, efter det, i nästa avsnitt, så tror jag nog att vi kommer fortsätta här inne och jag har klart detta. Och sen kommer vi bygga vidare oss. Så att vi kommer fortsätta här i nästa avsnitt. Ni kan bara vara lugna. Och då kommer jag förhoppningsvis också med mig byggmaterial så att efter detta så kommer vi kunna bygga vidare. Det här var sjukt nice! Kul! Då säger vi så då. Då syns vi i nästa avsnitt när vi ska fortsätta här. då.